Amazon, ni vet det här lilla bolaget i USA som ägs av en astronaut med läskigt skratt. De tappade 200 miljarder dollar i börsvärde på en dag. What the fuck is that and why? Deras förväntade intäkter låg på 127,6 miljarder dollar, medan deras faktiska intäkter blev 127,1. En prognosmiss på långt under 1% sågade alltså bort 20% av deras market cap. Samtidigt som andra kända techjättar som typ Meta mer eller mindre ruttnat på börsen. Hög inflation, högre räntor och en dyster privatekonomi världen över har lett till ett minskat spenderande, både av oss vanliga dödliga men också av företagen. Old news, jag vet, men techbolagen, de fortsätter att ta emot regelrätt kryptostryk nu. Den enda techaktien som faktiskt fått lite kraft under vingarna på senaste tiden nu är typ Netflix. Tillräckligt mycket för att rädda min i året döende stockpicking techportfölj? Oh no. Very much no. Låt oss djupdyka ner i den här decimeter grunda bassängen. Vad har vi för vidare hotbilder framöver nu? Och finns det något ljus i tunneln? Tjena gänget, Felix här. Jag hoppas ni mår helt fantastiskt. En sak jag såg här i helgen var att 48,6% av alla som tittar på den här kanalen glömmer, eller bara rent ut sagt förnekar, den ädla konsten att subscriba. Om ni får feeling skulle det betyda mycket för en enkel man som jag om ni kommer ihåg att ge prenumerationsknappen en fet klapp på kinden där nere. Och just det, en grej till. Vill ni djupdyka in i investeringarnas värld och lära er mer avancerade analytiska skills, så lägger jag en länk till min hemsida här nere. Kul som fan att se att det börjar komma in lite reviews också på min aktiekurs. Folk som gått kursen är nöjda med innehållet i mina Q&As. That's that, nu kör vi. Vi börjar med den amerikanska centralbanken Fed. Förra onsdagen så samlades den klassiska finansligan tillsammans med media för att se vad Jerome Powell hade att säga om den allsmäktige räntan. 75 punkter upp blev det, vilket var exakt det marknaden var beredd på. Under första delen på Jerome Powells tal så steg börsen så in i helvete, förmodligen eftersom han slapp en hel procent upp, alltså worst case scenario som man nu är van vid. Men under tiden han pratade så trillade börsen tillbaka dit den under 2022 hittills hört hemma. Kommer ni ihåg den här grottan från Sagan om ringen där orkerna smidde vapen och grejer? Där någonstans föreställer jag mig att börsen är på lång semester just nu. Marknaden reagerade alltså direkt på hur Jerome Powell valde att uttrycka sig i sitt tal. Och hur kommer det sig? Precis som ni redan vet så är ju börsen framåtblickande. Och om tonläget eller hans sätt att uttrycka sig på är dovish, alltså i räntesänkande eller mer hoppfulla termer, då går börsen nästan alltid rakt upp mot himlen på kort sikt. Inte att den liksom avlider, utan tvärtom. Om det däremot är tvärtom och Mr. Powell uttrycker sig hawkish och då antyder att vi kommer få en ännu tuffare tid framöver. Och från onsdagens tal så kan man från Powells val av ord konkludera att det förmodligen inte kommer några lättnader på kort sikt då. Att potentialen att nå en så kallad soft landing förmodligen tyvärr försämrats. Det vill säga att man inte orsakar konsekvenser på arbetsmarknaden eller skapar en regelrätt recession. Och apropå arbetsmarknaden, det ser ju fortfarande inte superljust ut för alla inblandade. Meta behöver eventuellt göra sig av med 12 000 anställda. Microsoft varslar, Intel varslar, Twitter med Elon i spetsen. Läste någonstans att han skulle göra sig av med 75% av Twitters anställda. Och att han kanske råkade sparka lite väl många kunniga pjäser här då. Det ser ju faktiskt ut som att han försöker köpa tillbaka några av dem. Vad tror ni? Kommer internet bli ett riktigt jävla tivoli nu? Eller är vi på väg mot någonting bättre? Han kör ju rätt så hårt på sin cowboy-stil om man säger så. Dyker upp första dagen på jobbet med ett handfat. I'm the new boss, baby. Let this sink in. Exakt så där låter Elon, by the way. Hi. Tillbaka till börsen. Man skulle ju kunna tänka sig att okej, börsen kapar 20% av Amazons värde när de missar intäktsprognosen med 0,5%. Vad händer om man överskjuter samma siffror nästa kvartal? Eller om man som Meta istället för att göra sig av med 12 000 anställda gör sig av med typ 11 500. Blir det 40% upp då? Visst att börsen alltid mått dåligt till och från av räntehöjningar och orosmoln som pandemier och krig. Det är verkligen svårare än någonsin att förstå sig på vissa reaktioner just nu. Och finns det liksom en möjlighet för oss, våra kära politiker och de andra finansiella storvalarna att liksom få ett slut på det här kaoset? Och vad finns det för alternativ för oss investerare att liksom tjäna pengar på den här röran förutom att jobba så hårt vi kan och fortsätta dollar cost average oss framåt på lång sikt? Man skulle kunna generalisera och säga att hela 2020 och 2021 års uppgång baserades på en sjukt mjuk monetär policy. Bidrag till höger och vänster och extremt låga räntor. Och som ni vet, när man har easy access till pengar så ökar man ibland på spenderandet. Både i form av konsumtion men också i tillgångar på börsen. Tillväxten går på högvarv. Det här kan ni vid det här laget. Men nu när räntorna ökar och det faktiskt är möjligt att få typ 2%, inte bara på statsobligationer men även på ett vanligt sparkonto, om jag snabbt slänger ett öga på typ compriser.se, då motiverar
stimuleras man ju att inte gå ut och spendera sina pengar. Eller, det är den effekten man hoppas kunna komma åt i teorin i alla fall. Dessutom så tror marknaden fortfarande att till exempel bostadsmarknaden kommer förvärras så att vi absolut inte nått botten, vilket betyder att vi privatpersoner i allra högsta grad håller i våra pengar. Och vad händer med inflationen då? Jo, precis det man vill. Den sänks. I den här artikeln från Swedbank så prognostiserar man alltså att bolåneräntorna kommer toppa på 5%. Det är alltså med hänsyn taget till en styrränta på 3% någonstans i februari 2023. Man räknar med att Riksbanken höjer räntan 75 punkter nu i november och sen 50 punkter till i februari. Samtidigt så bedömer man att en serie räntesänkningar kommer inledas om ungefär ett år. Sanning eller räntepropaganda? We'll see. Och tittar vi på statistik hur aktiemarknaderna har rört sig under såna här räntehöjningscykler så kan man säga att resultaten är rätt så betryggande. Det säger i för sig alla scammers också som fortsätter att använda mitt namn för att försöka lura folk på pengar, men nu ska vi inte glida in på det och förstöra den här fina dagen. Enligt den här artikeln från Forbes så är det ju faktiskt rätt så grönt och fint överallt, förutom dotcom-kraschen 2001 och så. Låt oss hoppas att våra kära techbolag finns kvar ett tag till. Dow Jones Market Data, de analyserade de 5 senaste räntehöjningsperioderna för att se vad aktiemarknaden har avkastat. Februari 94-95, S&P 500, alltså de 500 största bolagen i USA sett till omsättning, upp 13,8%. 2004-2007, 30% upp. 2008-2019, 243% upp. Problemet är att även om statistiken säger att börsen i slutet av de allra flesta räntehöjningsperioderna ligger på plus, så är det ju såklart ingen garanti för att det alltid kommer vara så, för alla gånger är ju liksom olika. Den gemensamma nämnare, och kanske det absolut viktigaste, det är att börsen efter alla krascher, oavsett storlek, återhämtar sig. Och hur lång tid tar det? Jag har kommit igenom en fläskig mängd artiklar nu, men plockade ut den här till er från Schröders. Schröders. Här har man alltså tittat på samtliga krascher från 1877 fram till innan pandemin. Och sen räknat ut hur lång tid det tagit för börsen att återhämtat sig från en krasch på minus 25%. Vilket är ungefär där vi befinner oss idag. Och i snitt så har det tagit ett år att gå break-even. Och skulle det stämma i det här fallet, ja men då är vi tillbaka på plus minus noll lagom till sommaren 2023. Kollar vi coronakraschen ner lite drygt 36%. Det tog oss ungefär 100 dagar att komma tillbaka. Och kanske är det rätt rimligt att anta att vi fått bukt på inflationen och att arbetsmarknaden mår rätt så bra då. Och att marknaden liksom känner sig lite tryggare i sin omgivning och tickat upp en del. Det finns dock ingen som kan tala om eller säga säkert när den faktiska botten är nådd. Och även om det nu skulle vara det så kan jag lova er att det inte är sista gången börsen kommer leka med våra känslor och plånböcker på det här sättet. Glöm inte att kolla in min hemsida och alla smaskiga affiliate-länkar i beskrivningen. Ta hand om er, så ses vi nästa vecka. Ha det bäst, ciao!